Ja, varmt välkommen till SM6 YC On Air och jag befinner mig ute i Kungsbacka längs Kungsbackafjorden och mitt i en gammal borg. Jajamensan, jag befinner mig i Hanhals och i Hunhalsborg. Och det här är själva förborgsområdet som jag står i just nu. Och det här är då dels ett fornminne, det är dels också Natura 2000 och naturreservat i och med Kungsbackafjorden här. Så att här kan man göra en trippelaktivering och det blir första gången som jag aktiverar faktiskt då en fornborg. Det ska bli riktigt spännande och går in på pota.se så hittar du allting du behöver att veta om hur man aktiverar sån här historic site som det heter. Ja, vi befinner oss verkligen på en historisk plats. Det här är nämligen gränsområde mellan Danmark, Sverige och Norge. Såg en dansk riddare vid namn Rickard, han bildade den här borgen ungefär 1280. Så att ja, det är verkligen historisk mark. Och om man besökt Onsala så vet man att det är en dansk kyrka så att säga. Ja, kyrktornet där befinner sig på fel sida. Men det är 2 torn på vår kyrka här i Onsala och det beror på nämligen att vi hade en kapare här ute som byggde det andra tornet. Ja, så är det. Det här är historiska marker. Men nu till själva aktiveringen. Jag har parkerat bilen en liten bit ner här och burit upp allting här. Allting har varit packat i ryggsäcken förutom själva batterilådan som jag då har burit för hand. Ja, det är bra att se lite grann hur långt man kan bära sin batterilåda och sin utrustning så att man vet att man orkar. Den här 100 amperes batterilådan, den väger ju en hel del. Men vi ska nämligen prova att driva en dator med den här batterilådan idag. Det ska bli jättekul. Det kan ju vara så här att man vill riggstyra sin radio helt enkelt med hjälp av datorn. Logga den med hjälp av datorn. Man kanske vill köra FT8 eller någon Winlink och så vidare om man vill öva det här med MCOM. Så det är riktigt bra att kunna driva datorn. Och så det ska vi titta närmare på. Vi ska också titta närmare på ett litet fodral här som jag har för att skydda mina vertikalantenner. Vi kommer titta på lite av allt möjligt här så att det ska bli riktigt intressant här. Så vi drar igång själva uppbyggandet utav stationen här, så häng med. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge, real nice to hear you. You are 5x7 here at the Popover. Jag har skaffat mig ett sånt här kamerastativ fodral. Varför har jag gjort det? Ja, man har ju en hel del vertikaldelar eller delar till olika vertikalantenner och jag vill kunna transportera dem skyddat. Och den här köpte jag billigt, 200-300 kronor. Och den är lite värderad, man kan ha en axelrem, man kan sätta fast den på olika sätt här. Jag har använt mig av en karbinhake så jag kan sätta i sidan på ryggsäcken om jag vill. Så den är väldigt smidig att ha med sig och skydda sin utrustning. Så här har jag då med mig alla mina kameleondelar som jag kände att jag vill ha med mig här i väskan för att skydda den. Det är ju gott att ha ordning på prylarna tycker jag. Så att det kände sig som en riktigt bra investering. Det finns ju lite andra lösningar men de blir större och mer skrymmande och väger mer, så att hade vi inte kanske velat haft det ännu tajtare här, men det var det jag hittade. Och vad mer? Ja, vi har ju då batterilådan som vi har utrustat. Och ska vi se, vi har rätt sida här. Och här har vi då powerpole. Som powerpole har vi så vi kan ha 4 stycken stationer igång här. Det är 25 watt säkringar på min låda. Här har jag en cigarettuttags här i. Och här har jag nu också monterat en 100 watts USB-C och USB-A-ingång. Och när jag köpte den här via Amazon så stod det att den skulle klara att driva en dator. Men den levererar inte så kallad PD. Det stod att den skulle göra det, men jag har inte fått det att fungera. Men däremot så fungerar den ju för annan laddning. Så jag har nu varit inne på Kjell & Company och skaffat mig en sån här car charger. Och det ska bli spännande att se. Den ska då klara betydligt mer. Och det blir kanonfint att kunna använda detta. Min bärbara dator, den behöver inte så mycket.
Så att den tänkte att vi skulle då använda. Ja, hur har jag packat det idag? Ja, jag har det mesta i ryggsäcken. Har även med mig min handapparat för att kunna vara aktiv på APRS och den lokala repeaten om jag vill. Det är väl alltid trevligt. Här har campingbordet. Här har min portabelmast. Jag har lite vatten med mig här också. Och ja, jag har faktiskt utvecklat det här vidare med min 891 som vi såg i förra filmen här, att jag skaffade mig ett nytt fäste. Och för att få med det här och skydda detta så tog jag min gamla datorväska som jag haft liggande oanvänd några år. Så varför inte ta och använda den? Så här i nu har jag då hela min setup som jag använt med de här skyddscrossbaren. Jag är ju riktigt nöjd med de här. Och ja, jag tycker att det här blev riktigt bra. Och nu också spänt fast min tuner, min externa tuner. Här har vi dig-riggen. Allting är klart att använda här. Allting är klart med buntband och mikrofonfäste. Och ja, jag tyckte det här blev riktigt bra. Skyddat och fint. Och även kopplat av powerpolen här. Så att jag enkelt kan ha den ryggsäcken, stoppa ner den och ansluta allting. Så att ja, jag tror verkligen att det här blir toppenbra. Ja, vad mera? Ja, vi tar en närmare titt. Jag har också med mig min bärbara dator. Och just i den här ryggsäcken så finns det inte riktigt värderat fodral eller värderat skydd. Man kan ha den längs med. Men jag kände att jag vill ändå ha den lite mer packad, min dator, så att den inte... Den är ju inte av någon metall liksom, utan det här är lite mer plastdator så att säga. Så jag vill skydda den helt enkelt så den inte knäcks på något vis. Och med tanke på att man också har sån här ordentligt metallföremål jämt också i ryggsäcken. Men jag har andra ryggsäckar där man kan stoppa in och ha också helt vattentät skyddat sin dator och helt värderat. Men den här ryggsäcken har fördelar då att man kan stoppa ner saker vid sidorna, vilket jag gillar, att man kan få med sig mer. Och det är faktiskt första gången jag har med mig en dator i fält. Känns ju sådär. Men varför inte? Ibland kan man då vilja köra lite Winlink, lite FT8, prova logga. Ja, jag har ju igång nu med en dig-rig, så varför inte? När man är ute lite kortare sträckor. Men det går givetvis att få till delar av detta också via en iPad, en Samsung-platta och så vidare. Men ja, det var väl allting. Och ja, just det, kabel har vi med oss och en måttad antenn här. Så att vi kommer klara oss definitivt. Ja, i nu batterilådan så har jag tagit med mig en speciell typ av kabel. Och jag har lagt till sidan här. Och den här är då en USB-C-kabel som klarar då 100 watt och det vi kallar då för DP. Så att den verkligen klarar av att användas för det här ändamålet. Att till datorn när det kräver då högre effekt och det man då kallar för DP. Så att det säkert går. Ska jag öppna den här försiktigt. För fungerar inte så får Kjell & Company ta tillbaka den här, tänker jag. Men Lincoln gör ju bra grejer så att det ska jag väl tro. Och ja, och då har den ju olika effektlägen, men på USB på den översta då så har den ju 65 watt i PD. Så att det ska räcka för min dator. Så att det ska vi väl hoppas på. Så, vad mer? Ja, det är givetvis att dra igång så att man inte har ju en strömbrytare här i. Ska vi se. Så. Och har ju då tjocka fina kablar även i för seratotaget, så det ska inte vara några problem tror jag. Så. Och den bärbara datorn givetvis. Det ska bli väldigt spännande att se ifall den klarar av detta. Ja, om allting funkar så har man ju verkligen batteriförsörjning länge. Så att det är ju toppenbra. Och ja, vi ska väl titta närmare på här i... Jag har tagit med mig lite andra grejer här också. Allting lossar här.
Så i min Savotta askade midjeväska, skyddar jag mikrofonen från blåsten, så har jag också då lagt till strömkabel då för 891 som nu också har powerpole i bägge ändarna. Måste man ju inte ha säkring till denna, därför jag har säkring i här, men det gör väl ingenting med dubbla grejer. Så att det ska väl bli toppenbra, tänker jag. Och ja, powerpole gör ju att det blir väldigt enkelt system allting. Enkelt att ansluta, kostar lite pengar, absolut. Tång och prylar. Men det är väldigt enkelt att jobba med. Så ska vi se här. Datorn är på gång. Också skapat med en cigarettuttagskabel här med en powerpole också. Det är väl bra att ha lite förlängningskablar ibland om man vill ha. Inte dumt. Så. Och jag har också en pouch här med lite extra USB-kablar om jag vill extra tillbehör till diggriggen, om jag nu vill göra sån här synka tiden med hjälp av GPS, så finns det också här i, så att det finns lite utav varje. Ja, då är det dags att ansluta USB-C till datorn och man får kolla att man stoppar den i rätt uttag ifall man har lite olika. Och den tar laddning helt fantastiskt. Så det här tillbehöret då från Kjell Company på 95 watt från Lincoln, länk i beskrivningen givetvis, så funkar detta. Och det här tillbehöret då köpte från Anderson som sa att det skulle fungera, skulle vara 100 watt och så vidare. Funkar ju inte alls för att driva detta. Så nu har vi verkligen batteriförsörjning för att vara ute länge, och det kan ju vara bra. Så att jag känner mig riktigt nöjd med att kunna använda dator, Winlink, FT8, loggning, allting vad man vill, och kunna ladda telefonen lite extra och sådär. Så att nu ska jag ta upp detta, min nya Chameleon mast, och så ska vi få upp också den enmatade antennen, så vi är snart igång här. Jag har ju använt den här Carbon Fiber masten på 10,5 meter under en lång dag. Det var det 4-5 aktiveringar jag tog upp den här masten på. Det fungerar väldigt bra. Dessvärre så tappade jag skyddet här uppe. Det var lite retligt. Jag hade stoppat den i fickan men inte stängt fickan. Så att får man skylla sig själv. Några lärdomar. Ja, vidare tips. Ha på skyddet bak här. Har jag haft hela tiden. Och det här är ju aluminium. Så det är ju väldigt viktigt när jag pratar med människor som kan det här med materiallära och så vidare, att den måste verkligen ligga dikt an. Så att man skruvar det, att det verkligen ligger helt rätt. Så att den inte knäcks eller skruvar sig på något vis. Dra inte åt allt för hårt, håller på att säga, men ändå ordentligt. Så att det verkligen är jämnt här. Jag kan tycka själv att det är lite skumt att ha det här materialet. Aluminium med kolfiber, vindar, kan det böja sig. Men han är väldigt duktig på Chameleon. Kan ju verkligen det här med material. Och allting är verkligen proffstillverkat där med fina maskiner. Och han gör nu en ännu större mast, en rejäl mast, stor och tung. För tyngre grejer. Och då kör han fortfarande samma lösning här. Så jag tänker att han måste verkligen ha tänkt ut det här och gjort hållbarhetstester. Så jag ska nog sluta och fundera på detta, utan bara köra. För att han gör ju bara bra grejer. Så att, men vi har en hel säsong på oss att testa den här. 2 500 svenska kronor köpte jag via en svensk leverantör. Och det är ju inga Chameleon-priser, höll jag på att säga, utan det är ju riktigt bra pris på den här. Så att, verkligen enkel att ha med sig. Finns ju då också en på 5 meter. Vi kanske också gör det ännu enklare att ha med sig när man är ute ryggsäcksportabel.
Ja, jag skulle verkligen vilja tipsa dig att verkligen trycka ner den så mycket som möjligt och verkligen se till att den sluter tätt där nere så att det inte blir en glipa däremellan. Och det materialet är ju lite ledande så att du får ju ha någonting emellan här som, nu är det plast här också, men man har lite avstånd från kolfibern. Det skulle vi tro kan behövas. Så. Upp och dra lite grann, lite försiktigt. Den sitter ju väldigt tajt den här. Väldigt lättarbetad. Ja, väldigt trevlig mast. Jag har alltid tyckt det har varit lite bökigt med tunga master, men ja, vi får se. Det blåser väl en 10-11 meter per sekund här. Så att det här blir lite prövning för masten, men får vi se vad han klarar, Camillo-masten. Jag menar, grejerna ska ju användas. Ja, det blir lite lutning på den. Kanske ska göra så här att jag kör den lite så. Ska vi se. Jajamän, det är inte farlig lutning. Titta längst upp så den inte har snott fast sig. Det gör den ju enkelt. Så, kanonfint. Och ja, jag kör med min Radio Staff N-måtad antenn. Och den här klarar ju faktiskt 100 watt FT8 om man nu vill det. 400 watt SSB, så att, men väger ändå bara några få 100 gram. Så att välgjord. Då är stationen upprättad, Jace 891 igång. Jag har stämt av med min nya portabla ATU 100 tuner. Inga problem, ET till stående våg. Använder min Chameleon-mast på 10 meter. Och så har vi en matad antenn hängande sig upp till 2 meter ovanför marken. 15 meter koax. Och jag har anslutit USB-kabeln till datorn via Diggerig. Jag har kört igång WRL som är ett väldigt populärt loggningsprogram som jag tänkte jag skulle logga här i. Jag har nu då lagt in både alla 3 POTA-områden och då ett flora och fauna-område, så jag kan köra både POTA och WWFF samtidigt. Anslutit strömkabeln från datorn till batterilådan. Och ja, allting är helt enkelt igång. Det ska ju bli väldigt spännande också att prova och logga i ett loggningsprogram på datorn. Det har jag aldrig gjort när jag varit ute portabelt faktiskt. Så att det ska bli kul. Det är ju lite svårt det där med att se in i skärm med ljus och så vidare. Det är lite enklare tycker jag på en padda. Där man kan reglera ljuset väldigt mycket. Och ja, så vi får se här. Och jag tar väl och hittar en ledig frekvens här, tänker jag. Thank you. This is Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha, Siggy Pota and Flora Fauna. Sugar Papa 8, Delta Juliet Yankee. Sierra Papa 8, Delta Juliet Yankee. Hi, Irish God. Really nice to hear you again. 5 by 9. Hello, Matthias. Good afternoon. 5757 report for you. Thank you for Pota. 7344. Bye-bye. Ja, det här blev ju en riktigt trevlig aktivering. Första gången jag aktiverar en fornborg. Ja, så kul. Ja, en riktigt gammal plats här från 1280-talet. Och här sitter jag nu i förborgen. Det blev 55 kontakter på 20 meter. En del QSB, men det gick toppenfint. Och en hel del pocket park, vilket är ju verkligen extra roligt. Och utrustningen har ju verkligen levererat. Chameleons karbonmast har ju verkligen lyckats klara av den tuffa blåsten här. Ja, det blåste en hel del här under stunden. Och riktigt kul också att kunna få till det här med strömförsörjningen utav den bärbara datorn till batterilådan med den här trevliga adaptern, länk i beskrivningen. Och ja, det här blir ju riktigt bra. Ja, det är inte så ofta som jag har med mig en dator ut. Det är faktiskt första gången, men varför inte nu när man har Diggeriggen klar, så fint förpackad här i alltihopa i en lite fin fältsetup. Ja, det gillar jag verkligen. Portable Serie har ju verkligen fungerat tillsammans med Jace 891. Tack så mycket för att du tittar. Tack så mycket för att du följer med. Glöm inte gilla, följ och dela med dig utav den här filmen. Så hoppas jag att vi syns snart igen. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. Allt gott! November 4, Echo X-Ray.
And November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover.